allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en Mad Lady haul som ni vet att jag älskar att göra. Jag älskar Mad Lady och jag säger detta varje gång, men jag är så stolt över att få vara sponsrad av Mad Lady emellanåt. Så jag har bara 5 stycken olika små plagg att visa för er idag, så jag tycker att vi sätter igång på en gång. Det allra första jag har fått hem är en keps som jag är så himla kär i. Den är beige och den är ifrån märket Sixth June. Sixth, det är så svårt att säga. Sixth June, ja, det är märket i alla fall. Som de har ganska mycket plagg och accessoarer ifrån på Mad Lady. Och den är så här reglerbar, så att man kan ha ett stort huvud och man kan ha ett litet huvud och det funkar i alla fall. Och denna köpte jag för att jag gillar kepsar när jag är utomlands och jag ska till Asien i vinter, så då känner jag att den här kommer vara perfekt och jag kommer nog använda den väldigt, väldigt mycket. Så det är den första lilla saken ifrån Mad Lady. Nästa grej ifrån Mad Lady är en jättemysig kofta. Alltså, jag är så nöjd med denna för den är så mjuk och skön och inte ett dugg stickig. Och jag lägger in klipp på hur alla plagg ser ut på, precis som vanligt. Men den är i en sån här jättefin grå-vit melerad färg som jag älskar. Ganska lång och liksom ganska pösig, om man säger så. Hur säger man? Att den är baggy. Den ska inte sitta åt liksom, utan den är väldigt stor och mysig och väldigt höstig. Så denna ser jag fram emot att använda nu, höst och vinter. Oh, nästa plagg! Alltså detta är mitt absoluta favoritplagg. Tror jag. I alla fall, nästa plagg är också så här gråmelerad och detta är en klänning. Och jag är så kär i denna klänningen för den har en sån här inbyggd choker som jag tycker är så jävla snyggt rent ut sagt. Den är stretchy och den är liksom sexig men samtidigt lite, men samtidigt sofistikerad. Låter det normalt? Jag vet inte. Men jag tycker i alla fall att den är jättefin och alltså man kan använda denna både när man festar och typ på lite mer kalas och sånt typ. Jag går ju på mycket kalas med min släkt, så denna tror jag nog att jag kommer använda mycket nu i höst med ett par svarta, lite halvgenomskinliga strumpbyxor, kanske ett par boots och den är så himla fin bara. Och som sagt, den funkar till fest också, så jag är jättenöjd med denna klänningen. Nästa plagg är inget mindre än en ny morgonrock och denna, jag har aldrig känt på något så här mjukt i hela mitt liv tror jag. Helt ärligt, alltså den är så gossig att det går liksom inte att förklara och den är grå och den är gosig både på insidan och på utsidan. Och sen är den vit här i livan och den är bara helt perfekt och jag behövde verkligen en ny morgonrock. Jag har ju en vit morgonrock och den har x antal fläckar som inte går bort i tvätten ens, så denna behövs verkligen och jag kommer använda den så himla mycket. Alltså jag älskar den här morgonrocken och den finns i massvis med olika färger på madlady.se, så kika in Mad Lady om ni är ute efter ett mysplagg och sånt. De har mycket fint när det kommer till mysplagg också och morgonrockar som sagt. Alltså, jag vill bo i denna. Jag vill typ bygga en koja och bo i den kojan resten av mitt liv. Denna videon blir ganska kort känner jag, men det kanske är bra ibland, jag vet inte. Mina videos har en tendens att bli ganska långa annars, så det kanske är bra att byta lite ibland. Ja. Sista plagget är så coolt och jag älskar det. Det är ett basketlinne som påminner väldigt mycket om Tova Helgesson. Alltså jag tänker jättemycket på Tova när jag ser sån här. Men detta är ifrån märket Sixth June, det också. Och så står det Paris på den, fast med ett V istället för A. Jag vet inte om det ska stå för Paris, Paris, jag vet inte. Pris! Och så siffran 75. Och det är bara så här klassiskt rött basketlinne. Ni vet, alltså det är lite så här hål i det. Alltså lufthål typ. Och så är den ganska lång och jag tänker mig att denna kommer vara helt underbar att ha på sig på min Asienresa också. Så
Denna kommer definitivt packas ner i min lilla backpacker-ryggsäck. Den är liksom nästan lite som en klänning. Typ strandklänning kan man ha denna till. Och man kan... Nej, den är jättesnygg i alla fall. Fett cool, så den är jag också jätteglad att jag fick hem. Ja, det där var allting ifrån Mad Lady som jag skulle visa upp för er idag. Jag är jätteglad för allting. Tack så jättemycket Mad Lady ännu en gång. Länkar till alla plaggen och så vidare finns nere i beskrivningen precis som vanligt. Så det var allting för mig idag. Ni får ha det så jättebra så syns vi i nästa video.